Målvakten Ronja Andersson som spelar med IK Uppsala i Elitettan konverterade tidigare i år från kristendom till islam och berättar nu i en intervju om att hon har fått mycket hat för sitt beslut. Vi har med oss Ronja på telefon. Ronja, varför valde du att konvertera till islam? Jag valde att konvertera till islam för att jag tycker det är en väldigt fin religion och jag tror på det som står i Koranen och det började med att jag började säga bismillah innan, till exempel innan jag sätter mig i bilen, innan jag äter mat och så vidare och så vidare. Och jag kände att Gud var med mig och jag kände att Gud hjälpte mig på vägen liksom. Och jag kände bara att han hjälpte mig liksom. Så, ja. Vad har du fått för reaktioner på det här beslutet du har tagit? Nu efter ni har lagt upp både Expressen och Aftonbladet har lagt ut, så vi har läst lite jag och min vän och jag har fått väldigt mycket hat nu och det kan jag förstå eftersom att hela Sverige har fått reda på det här nu, men innan så fick jag väldigt mycket hat och väldigt mycket positiva kommentarer också. Det är jättemånga som har skrivit till mig och frågat om hjälp och de har bett, alltså de har så här, vi kan hjälpa dig ifall det skulle vara någonting. De bara, hat finns överallt och bryr inte om hatet och så vidare. Och jag är ju en person som inte bryr sig om hat. Jag vet att hat finns i världen och om vi alla människor skulle lägga tid på att människor hatar så skulle det, alltså vi skulle inte leva i en bra värld idag. Så jag bryr mig inte om folk skulle hata för att jag konverterar till islam. Har det här påverkat ditt fotbollsspelande någonting? Nej, det har det verkligen inte gjort. Eller inte hatet, det har det verkligen inte påverkat. Men jag har ju så stark tro på Gud så jag känner ju att han är med mig när jag går ut på fotbollsplan. Jag ber ju en bön inför varje match för att det ska gå bra för mig och både laget. Så jag har bara en stark tro liksom, till att det kommer gå bra för mig eftersom att jag har så stark tro på Gud. Hur tänker du då när du får de här hatkommentarerna? Liksom? Nu idag, så nu när vi har suttit och läst lite, så har alltså, vi har ju varit, alltså, de har skrivit till mig både privat och på kommentarer och sådär. Så jag har haft en klubb i magen idag, det har jag haft. Jag har varit där nu, eftersom att det är så många som vet, så har man ju, alltså, man har ju tänkt lite på, tänk om jag går ut på stan och får massa kommentarer och sådär. Men jag tänker positivt också att jag bara ska skita i, liksom, i kommentarerna och fortsätta köra mitt race. Jag vet, jag är stolt över det jag har gjort och jag kommer fortsätta min väg. Om folk vill hata så får de hata. De får lägga ner hur mycket tid de vill på mig. Men jag kommer fortfarande gå den vägen jag är på väg att gå. Liksom. Hur gick det till när du tog det här beslutet då? Hur har din familj och vänner och sånt reagerat på det här? Mina vänner, jag har massa muslimska vänner och jag har fått jättepositivt av mina vänner och så. Familj samma där, både positivt och negativt. Jag har fått jättemycket kommentarer till exempel om hur jag ska fortsätta kunna spela fotboll. Hur kommer det här påverka din framtid och så vidare och så vidare. Så det har både varit negativt och positivt och ja, och sen så kommer jag inte gå in på mer detaljer. Mm. Tack så mycket för det, Ronja. Läs mer om Ronja och hennes konvertering till islam och fotbollsspelande på sportbladet.se. På återseende.